Percent. På engelska heter den percent. På engelska. Varför är det viktigt för mig att gå igenom den? Percent. Om man lär den här på svenska då. Varje cent är för $1. $1. Det finns 100 cent. Cent. Okej. Okay. Alltså öre om vi här säger. Så det, när man har $1, då har man 100 cent. Det betyder percent är bara en av dem. Cents. En av de cents som finns. Så 1% på $1 är en av 100 cents. Och då har man skrivit här då. Man kan skriva det en cent eller en öre, ett öre. Kan man skriva på det här sättet. Kan man skriva $0,01 eller $100. Eller 1% eller 1%. På svenska procent. Det är lite svårt att associera det i pengar. Men i Sverige, på engelska det är lättare att associera det. Men ni kan använda 1 krona. Finns 100 öre. Tänk på det hela tiden. Och 1 öre är 1/100 av krona. Som de har lagt. Vid procenträkning använder man begreppen delen, det hela och andelen. Jag har använt den här lite triangelaktigt. Det är inte riktigt, den passar inte till när ni blir större i era kunskaper i matematik. När ni går på gymnasiet, det passar inte riktigt här. Men jag använder den här ändå. Så säger jag så här. Om man vill ha procent, alltså andelen, så dividerar man delen av det hela. Så får man det, och så får man en andelen. Och jag skriver ju här decimal. Så har man delen dividerat med det hela, så får man andelen. Till exempel, 50 är delen. Beräkna andelen då. Så om man tar bort den här nu, så delen är 50 dividerat med det hela, som är 200. Så får man 200 dividerat med 50 och det ska vara 25%. 50 dividerat med 200. Det, om jag förkortar den så blir det 25. Och 25 så får jag... om jag förkortar den med 2, förlåt. Jag har ju svarat på frågan utan att räkna. Till 2 så får jag 100 och får jag 25. Det var den som jag vill gå. Och den här 25, ser ni här? 1% är exakt samma som 1/100. Den här 25/100 så får jag 25%. Eller som de har lagt här, 0,25. Men om jag vill beräkna hela, alltså hela försvinner där, då dividerar jag delen av och det andelen. Alltså 50 är delen. Den här nu då. Ska vi skriva den. 50 dividerat med. Kom ihåg att andelen är hela tiden 0,20. Nej, decimal när ni ska räkna. Så. Och om jag multiplicerar den med 4, därför att jag vill ha den till 1. Där nu då, den här är 1, så har jag 200. Och det är därför min hela är 200.
beräkna delen, den här delen istället. Då multiplicerar jag det hela, alltså 200. Multiplicerar med andelen som är i decimalform. Så den här måste vara 0,25. Multiplicerar med 200. Alltså, eller tvärtom som jag har skrivit här, men det kan ni tvärtom också. 200 gånger 0,25, det är okej. Okay. Det är ingen fara. Så får ni, vad får ni då? 5. 50. Och den där pratar vi om delen. Och andelen på den här är 24%, som ni ser, det är 25%, en fjärdedel av hela kakan, om man säger så. Ja,